Hej och välkommen till N3 Whisky avsnitt 28. Herrejösses. Jag heter Jiro Wahlfors, sitter här med David Tjäder på andra sidan internet. Hallå, hallå. Hallå, hallå Jiro. Tjäder. Allt bra? Allt bra, mycket bra. Härligt. Med oss har vi också självklart till min högra sida här, Mattias Elofsson. Hej, hej. Hej, hej. Kul att vara här. Bra med dig? Ja, tack. Det är bra. Lite sleten efter hårt kroppsarbete idag, men bra. Lavars. Ja. Ja. Själv har jag varit i fjällen. Ja, men gud. Ja, just det. Du var ju ute och fjällvandrade. Och ja, höll på att blåsa hälsosamt bort. Ja, det var hälsosamt och stärkande i kvadrat, tänkte jag säga. Vi hade väldigt mycket blåst där faktiskt. 31 sekundmeter i byarna. Det var faktiskt lite jobbigt. Satan! Jag såg någon liten film du la upp på din Instagram där det var bara så här, ni skulle gå på en spång och det bara, nej. Nej, det gick inte. Det var ett konststycke som var lite för knepigt. Nej, och sen så hade vi snö. Underbart. Så roligt. Ja. Mm. Och som övergick i regn. Ja. Ah. Så att vi hade alla väder som man behövde. Men vad hade jag med mig för whisky? Vad hade du med dig för whisky? Vad hette den där Black Velvet, den där kanadensiska whiskyn som du lämnade i båten någon gång för 10 år sedan och som vi aldrig lyckades dricka upp? Snyggt. Bra, alltså ganska bra gissning ändå tycker jag. Nej, ja. Faktum var att jag hade med mina samples som jag hade fått av dig antar jag, David. Trevligt. Mm-hmm. Men som Emil då, min kompis som var med, sa ja, jag har med mig också med ett sample. Det är 37,5 centiliter. Exakt. PET-flaskan Latitude 55. Sug på den hörni. Mm-hmm. Det gjorde vi och det funkade jättebra efter en fjälltur. Så att, allt som värmer. Ja. Lite precis. Så. Helt okej, helt okej. Vad har ni i glaset ikväll då grabbar? Ja, jag sitter och njuter av en whisky jag älskar jättemycket som heter Hazelburn Rundlets and Kilderkins som buteljerades för ett gäng år sedan. Den är jättegod. Det är ett rätt lustigt namn tycker jag. Ja, det är så här jätteovanliga fatstorlekar där, Rundlets och Kilderkins. Så den är lagrad på mindre fat. Right, right. Yes. Okay, mycket cool. Bra whisky. Kul. Du då Mattias, har du något i glaset? High Coast 63. Mm-hmm. Vad var det för särskilt med den förresten? Det är... Den är ju 63%. Den är lagrad i 63 liters fat på den 63:e breddgraden i deras lagerhus. 6,3 meter högt upp. Just det, 6,3 meter högt upp. Det är så nördigt. Ja, det är nördigt. Och den är väl 63 månader också tror jag. Ja, det är säkert någonting mer som har. Men jag tror att det finns ännu mer. That's what it is. Ja, det är väldigt roligt. Men det är Lars bra drag. Har Lars Rogers sökt för sin OCD? Eller? Jag har en rolig story om den whisken. Att jag var på någon sån här pressgrej för alltså när de hette Box. För massor med år sedan. Och då berättade Roger om det här projektet. Mm-hmm. Och det var en sån här grej som man var så här, får vi skriva om det här? Eller för det var ju liksom jättelångt kvar tills den skulle vara färdig. Jag kommer inte ihåg vad han sa, det blev bara aldrig av att jag skrev om det. Men det var så just han berättade om alla de här olika 63 grejerna. Ja, de har ju målat den där 63 breddgraden inne i lagerhuset så att den skulle gå exakt där den där faten var och sådär. och så när han märkte så här att vi började tycka att han var lite knäpp. Han hade så många 63. Då blev det lite tyst och så sa han någonting i stil med så här, ja, men lite kul måste man ju hitta på också. Ja. Typ så här, man fyller sina first fill bourbon barrels hela dagarna liksom. Man måste ju hitta på lite. Absolut. Vad har du själv i glaset, Jeroen? Jag har lite brukshuiska där. Det är min holländska Millstone American Oak 10-årig. Den är så himla trevlig. Mm. Och den är inte Latitude 55. Nej. Inget ont om den dock. Gott så. Så det är så. Gott så. Hörrni, vi måste göra en liten recap här för att för 2 avsnitt sen tror jag det var, va? Så pratade vi om den sexismen i whiskybranschen som hade upptagits genom Becky Paskin som hade skrivit en Facebook-post tror jag va? Om Jim Murray och Whisky Bible och hans jäkligt tveksamma uttryck i den boken och på alla hans prövningar och så vidare och så vidare.
Man kan säga att det har hänt lite grejer, eller hur? Ja, det har ju, för vi spelade ju in det där på, jag tror att det var på samma dag som hon hade skrivit. Mm. Mm. Och att jag då sa så här, ja, nu pratas det jättemycket om det här, men alla pratar bara om Murray liksom. Och att Baskin var ju ändå så här, hennes slutsats var ju att folk skulle sluta promota sina varumärken genom vad för betyg de hade fått i Whiskey Bible. Och, alltså att sluta använda sig av hans betyg och så. Och då just hade det. Ju, det var ju samma dag, det var ju, branschen hade ju inte hunnit reagera på det, utan det var ju bara som väldigt mycket på sociala medier. Mm. Men sen så brakade det ju loss. Det tog ju bara några få dagar liksom. Och så kom... nu har jag inte hållit koll här de senaste dagarna. Men i princip alla stora ägargrupper i Skottland har ju nu gått ut och pratat om så här, vikten av att vi ska vara en inklusiv bransch. Och sexism är fel och det här är fruktansvärt typ. Att få, nu var det i för sig det klart mest fesjumna yttrandet kom från Diageo, det är ju den största. De äger ju flest och de var liksom sist och sämst. Men relativt sett får man ändå lov att säga att få en sån industrijätte som äger så galet mycket destillerier att överhuvudtaget liksom säga någonting om att vi vill att det ska vara inklusivt och det här är ett problem och så. Det är ändå en stor seger. Men det var lite grann de första som yttrade sig. De var mest radikala. Och sen blev det mer och mer. Liksom, lite mer urvattnat och generellt allt eftersom. Men det är ändå otroligt vad mycket branschen har gått ut. Och liksom, det har blivit mycket en sån här vi stöttar Becky Paskin också. Som att som om det är hon som liksom, hon har blivit en sån här figur för den här rörelsen. Mm. Ja, just det. Det är, just, ja, men det är ju bra att ni stöttar henne och så. Men det är ju, ni ska ju arbeta med sexismen. Så det inte... kan det vara lite grann så här att men det var några som var väldigt snabba att gå ut och i brist på ett bättre ord, fördöma det här. Och sen kände alla de andra att shit, vi måste också. Ja. Alltså man kan ju bli lite så här, alltså, hur ärligt menat är det egentligen? Ja, konspirationsteoretikern här i hörnan. Ja, det är en relevant fråga och det är, jag antar att det lär få visa sig över tid också. Ja. Om folk liksom put their money where their mouths are eller någonting. Ja, men precis. Men det pratas ju mycket om att det här är liksom whiskyvärldens MeToo-uppror på något sätt. Och, det är väl fasen i mig på tiden liksom, herregud. Ja, men verkligen så. Och det som är, jag kan ju hålla med om att det säkert är så här, hur mycket menar de det? När det kommer många. De här tidiga som var väldigt starka, de där kändes ändå som att de yttrade sig väldigt, väldigt kraftigt. Mm. Och det var ju viktigt då att det första destilleriet som yttrade sig var Glenfiddich. Och det är ju världens största singelmalt. Jag tror till och med de kan ha hunnit yttra sig när vi spelade in sist, jag vet inte. Ja, de var ju först ut, känns det som. Ja, och de skrev ju verkligen om att liksom sexism har ingen plats i vår bransch och sådär. Mm. Och det är klart att det spelade ju fruktansvärt stor roll för alla andra. För att om världens största varumärke har gått ut och sagt vi är emot sexism. Och så äger du kanske världens näst största, eller tredje största, eller fjärde största varumärke för single malt. Och så säger du inget. Mm. Det är liksom... Nu börjar folk fråga lite. Ja. Mm. Så jag kan ju tycka för min del att det där... Det är klart att det blir en sån här en press att säga något symboliskt. Ja. Men det är ju politisk korrekthet när den är som bäst. Det vill säga, det blir att kravet som blir det att säga att man står mot sexism. Mm. Och det blir inte, det är inte så här att folk ens hann säga saker som typ att vi hatar Diageo för de har inte sagt något än. Utan nu, allting rullade på så himla fort så det kom ändå från själva ägargrupperna. Ja. När de känner så här, det här är någonting vi måste yttra oss i. Ja. Och det viktiga efter det blir ju då att så här, man, när man har gjort ett sånt yttrande, det räcker ju med i dessa dagar av sociala medier, det räcker ju med att någon befinner sig på ett whisky-event någonstans i världen, där någon säljer en skotsk whisky
och har typ lättklädda damer runt omkring där. Mm. Så räcker det bara, men vi tar det här citatet som ni sa, ja, och sätter det, och så sätter vi den här bilden bredvid, ja, och så lägger vi upp den bilden. Ja. Så det är ju viktigt att folk liksom, att vi använder de där yttrandena aktivt. Ja, för det är ju ändå proklamationer från jättestora ägargrupper. Det är ju någonting som de säger, det här står vi för. Ja, och då, ja, då kan man ju liksom bara, nej, det gör ni inte alls, för kolla den här reklamen. Ja, men precis. Kolla den här grejen och så. Alltså. Just det. Men det har inte bara varit folk som har ställt sig upp och sagt yes, vi stöder Becky Paskens sak mot sexism och mot sexism överhuvudtaget. Det har ju kommit en del korkade mothugg också, eller? Ja, ursäkta. Ja, alltså det enda, jag har inte egentligen sett korkade mothugg från branschen, vilket ändå säger någonting om att det är inte så illa som man skulle kunna tro. Alltså, det är inte så här, man kan tänka sig att det här skulle ha hänt på 70-talet, så hade det varit på ett annat sätt. Men det är ju väldigt mycket whiskykunder, som, alltså whiskyentusiaster i debatter som är så här, det här, alltså väldigt mycket män som ska förklara att nej, men det här som Jim Murray säger, det är inte alls sexistiskt, det är typ poor writing eller bad writing, eller så att man vill att det inte ska vara sexismen liksom. Ja, och det är ju bara dumt. Det är ju som att när fan läser Bibeln liksom. Snacka om att vilja feltolka. Ja, och sen hela ironin i att massor män hör från en massa kvinnor om att det här är sexistiskt, och så ska de förklara som män då för kvinnor. Ja. Mm. Men det här är inte sexistiskt. Alltså det är ju så dumt så det finns inga gränser. Och det är till och med någon lirare i någon av de här diskussionstrådarna, när någon sa så här, men nu borde vi vara tysta och lyssna på kvinnor, som sa så här, men nej, det här förstår jag inte alls. Varför skulle kvinnor ha en större, vara en viktigare röst att prata om de här frågorna än män? Ursäkta, jag börjar skratta för det är så jävla dumt. Och man tänker så här, vi ska ta reda på om det finns rasism i Sverige. Vi frågar 400 vita snubbar som heter Anders och Anna, och sen så frågar vi 400 andra som inte har sådana namn. Och sen tänker vi så här, de här 400 Anders och Anna, de säger att det inte finns. Varför ska deras röster inte väga lika tungt som de andras? Alltså, en sån okunskap som man blir helt förbluffad. Ja. Mm, väldigt många sårade karar som inte ville prata politik liksom. Har man hört någonting ifrån våra svenska destillerier? Ja, men precis. Jag har för mig att du, David, du skrev ju något litet, ska man säga, öppet brev eller någonting. Har du hört någonting tillbaks? Ja, ni har inte koll alltså. Det här är onsdag. Jag har ju till och med lagt upp det på bloggen. Jag mejlade, för jag tyckte att det var konstigt att de inte hade yttrat sig i Sverige. Alltså det är ju så här. Jim Murray släppte ju i princip Skottland för 10 år sedan. Ja. Alltså det skapar mer rubriker om man säger att en japansk whisky är världens bästa whisky. Mer rubriker, sälja mer böcker. Mm. Och så han har ju liksom varit väldigt mycket, och det är ju inte bara det, men han har varit duktig på att liksom titta på så här små destillerier och nya startups och följa. Det fanns väl något läge i tiden när han faktiskt hade besökt i princip varje destilleri, maltwhisky destilleri på planeten. Det är ju omöjligt att göra nu liksom. Holy crap. Men han reste ju runt otroligt så här, för att besöka destillerier. Mm. Så att det är ju väldigt viktigt, alltså han är ju väldigt, väldigt viktig för många mindre destillerier. Just för att han slutade vara så Skottlands kramande. Orienterad. Liksom. Ja. Kan ju finnas ett annat skäl att han släppte Skottland, för att han började bli persona non grata liksom. För att folk tyckte att han var ett as. Så att det finns ju den sidan också. Men, men just jag tyckte det var konstigt att de inte hade yttrat sig, och så mejlade jag Spirit of Ven och High Coast och Macmyra och fick svar. Men det ligger uppe på bloggen. Vi kan kanske bara länka till det i show notes, för det är så nytt i huvudet för mig, så då kanske jag pratar jättelänge. Okej, men det har inte kommit något liksom officiellt innan du hörde av dig till dem? Alltså, nej, alltså Angela D'Orazio på Macmyra hade skrivit på Facebook.
Mm. Ja. Men det är ju en masterblender på Mackmyra som yttrar sig om hur det är att vara kvinna i den här branschen. Och hon var väldigt tydligt så här stödjande för Becky Peskin då. Ja. Right. Och väldigt så här, det är fruktansvärt, det här språket måste upphöra och sådär. Ja. Men, men det är ju inte riktigt samma sak som, det var inte liksom på Mackmyras Facebook. Nej, men precis. Så att, nej, det är ju ingenting faktiskt. Nej. Det tyckte jag var lite förvånande. Och jag, de enda som jag vet utanför Skottland som har gjort något, det är väl något irländskt destilleri som har också yttrat sig väldigt så här med stöd för och att sexism måste upphöra och sådär. Mm, men jag kan ju ha missat massor också. Var väl igång också, va? Eller? Förlåt? Beam Suntory kör också. Men precis. Beam Suntory var ju precis. Det är ju, jag tänker på dem som skottar, för de äger massor skotska destillerier. Men visst, de äger ju framför allt, liksom, jag vill bara säga Beam. Det är ju USA, Suntory, Japan. Ja. Ja. Ja, de var ju tidiga. Men så det är också, det blev så mycket debatter i den här Malt Maniacs and Friends och så mycket upprörda känslor och så kaosigt, så den här Serge Valentin, som han omtalas som, han med Whiskey Fun, han som grundade hela den där gruppen och har varit så här gruppens pappa, han är ju liksom guden i gruppen, han gick ur. Okej. Okay. Ja. Okej, okay, sådär. Han lackar ur alltså. Ja, och han har ju alltid varit så arg på folk som säger saker när de lämnar grupper. Så han kunde ju inte gärna göra det. Skriva någon proklamering om att nu lämnar jag gruppen. För han har alltid drivit med sådana som är så här. Typ, ja, nu lämnar jag den här gruppen för den är ingen bra längre. Man bara, ja, men bara lämna liksom. Han rage-quittade helt enkelt. Han rage-quittade, faktiskt precis så. Ja. Så att, vilket ju blev lite så här, typ, det är ju pappan den som har högst status i hela gruppen, så det är lite speciellt läge där nu, man får se om de här männen med rättshaveristiska tendenser ska ta över, för det finns en del trollartade människor där som jag tyckte tilläts ösa på för mycket. Ja. Det är ju helt klart de här debatterna kring det hela som har fått honom att liksom lämna gruppen, det finns inget tvivel om. Nej. Ja, tråkigt. Så. Tråkigt alltså. Ja. Nåväl, men okej, vi har en boll i rullning här och som du säger att de här uttalandena från alla destillerier och ägare, de flesta i alla fall, är ändå en bra sak. Det är liksom kanske på väg åt rätt håll det här, får man väl säga. Men man får väl ändå säga att det finns jättemycket sexism i den här i whiskybranschen och i whiskyvärlden. Och om de inte ändrar, för att lite grann har ju debatten varit så här, branschen är så himla stöttande och sen så är det ju kunder som är fulla på festivaler som är dumma, man bara, jag tror nog att det finns lite sexuella trakasserier och opassande kommentarer även inne i branschen. Ja. Det är liksom, det är ganska annars. Men när de gör såna här yttranden, det känns som att nu har man en annan grund för att kunna liksom kritisera än att bara säga lite allmänt så här, jag tycker det här var lite sexistiskt gjort av er. Nu kan man verkligen säga så här, men ni går ju emot det som ni själva säger att ni inte skulle göra. Ja, men precis. Så jag är ju försiktigt hoppfull, men jag har ju inte den där, jag är ju inte i whiskybranschen. Jag vet inte liksom hur det ser ut och så. Men strax utanför den. Ja, precis. Men som en som är utanför och tittar på så tycker jag det är exciting times. So it is. Skiten har träffat fläkten helt enkelt. Ja, skiten har träffat fläkten. Och vi länkar till ditt inlägg där, David, på bloggen. Så kan man läsa svaret från de svenska whiskyproducenter som du har frågat. Ja, precis. Jag tog ju dem för att det var de tre största, ja. Precis. Mm. Yes, mycket bra. Vi får verkligen anledning att återkomma i fallet. Så det är så. Mm. Det är dags. Nu ska vi prata lite om veckans ord som blev aningen kortare än förra gången när vi vigde en jäkla massa minuter åt batch. Men veckans ord, ja ni, det är... Gäst! Gäst, alltså. Skönt. Ooh. Och det är inte så att vi har en gäst i podden, utan det är den här lilla mögelsvampen. Vilket supertrevligt sätt att introducera någon. Ja. Liksom. Men du är gäst! Och sen tystna. Ja. Ja.
Det är också härligt att se att Mattias stod för liksom gubbhumorn. Inte Jeroen. Ja, det smittar. I've studied the master. Yes. I taught you well, my young padawan. Nej, men du vet, försiktigt. Ja. Smittar försiktigt. Mm. Men har ni gäst att jäsa saker här? Alltså, vi har ju pratat om de andra ingredienserna i whisky för all del. Vi har pratat lite vatten, vi har pratat korn eller andra saker att mälta och göra whisky av. Men jästen har vi nog inte berört så mycket utav. Mm. Jag vet att i öl så snackar man ju väldigt mycket att det ska vara olika jäststrängar och olika sorters jäst och sånt där. Men hur är det egentligen i whisky? Liksom, är det, man kan väl göra whisky med vanlig bagerijäst, I guess, eller? Ja, den heter Mackmyra. Den heter Mackmyra? Ja, jästen. Nej, men alltså Mackmyra gör ju på vanlig bagerijäst. På vanlig samma krongäst som man köper i butiken. Ser man på. De är ju ganska ensamma om det, men det är ju klart att man behöver jäst. Det är ju väldigt enkelt. Alltså, whisky är ju i princip destillerat öl. Ja, inte precis, riktigt 100%, men nästan. Mm. Ja, men precis. Och då är ju liksom, utan jäst blir det ju ingen alkohol. Nej. Så att den är ju viktig. Om inte annat för att det ska bli liksom sprit någon gång längre fram i tiden. Mm. I processen. Men hur viktig är just jästsorten då? Om de kör liksom kronjäst? Ja, alltså så här. Det beror på vem man frågar. För om man frågar, om vi är i Skottland till exempel. Och så är vi med de här stora ägargrupperna. De säger att jästen inte är viktig. Okay. De liksom använder sig av, alltså någon gång så där, om det nu var på typ 60-talet, då började man använda sig av jäststrängar som heter distiller's yeast. Okay. Speciell slags jäst som är för destillerier. Okay. För annars här hade man ju verkligen kunnat tänka sig att liksom så här, man har mystifierat liksom varenda beståndsdel i whisken, så varför inte, alltså this little musseron of yeast will, du vet att det här vattnet från den superklara källan, vart korn eller för ekologiskt och liksom så här frammanat av shamaner och så vidare. Varför inte och så kronjäst på det. Ja. Ja, men eller hur? Vad fan, känn dissonansen liksom. Ja, men jag tror så här att det man har, alltså innan så använde man ju det som heter spent brewers yeast, alltså bryggerijäst. Mm. Så bryggerier, och jag vet inte hur det här funkar med jäst. Alltså jag har aldrig fattat det här, att så här, när du har bryggt öl och det är färdigt, då har du massa jäst kvar. Alltså jag tycker så här, men jästen dör ju när man så hur kan det finnas spent yeast som man kan göra någonting av? Ja, det men det kan man tydligen. Ja, och det gör man ju Marmite av, så att jag menar, jag ja. Precis. Så det kan inte finnas så mycket kvar. Så förut, liksom före typ 60-talet, då användes bryggerijäst i whiskybranschen. Sen övergick man till de här destillerijäststrängarna, och de är, det är massor med saker med dem, men de är mer stryktåliga. För till exempel om det blir hög temperatur i ett jäskar. Mm. Ja, jag tänkte säga, det är jävligt vanligt att man går ut och spöar sin jäst när man känner sig lite upprörd. De pallar. Nej, men de funkar även när det har börjat bli varmt. Jävla vad jerongarvar åt sig själv. Haha! Mattias har bara dött i videon. Ja, förlåt. Jag gjorde en typisk sån här. Jag var så fokuserad på vad jag skulle säga, så jag missade det där helt. Ett nytt lågvattenmärke, tack så mycket. Ja, det ska bli kul att höra det här avsnittet sen. Jag missade helt. Jag ska klippa hårt. Nej, allt detta ska vara kvar. Okej, gäst. Jo, de pallar hög temperatur och de ger mer alkohol, de här destillerigästerna. Och de pallar även att brygga vid det som kallas för high gravity worts. Alltså väldigt, när vörten är väldigt, väldigt koncentrerad, kan man säga. Så att de här, de ger, alltså de är mer effektiva, helt enkelt. Och då när man övergick till den här typen av gäster som en effektiviseringsprocess, då
var också bara så här, nej men gästen spelar ingen som helst roll. Man ska bara få den här alkoholen så att man kan destillera den, och så pratar man om andra grejer. Mm. Okay. Så det är Skottland och de stora. Sen finns det små destillerier som pratar om att man kombinerar olika gäststrängar, eller man använder sig av den och den gäststrängen. Och, men, men det är ju nörd... Det är ju nördnivå 100. Alltså, liksom. Ja, det är nördnivå. Det är de små. Det finns inga stora. Alltså, jag tror Glenmorangie gjorde någonting. Eller tror de gjorde någonting med någon speciell gäststräng för ett tag sedan. Och det är för att han, Bill Lumsden, han är ju faktiskt som är whiskymakare eller vad det nu. Jag vet inte riktigt vad hans titel är där. Typ Head of Whisky Outreach, eller? Okej, inte bara masterblender, utan han är... Nej, han har någon högre sån här position där för Glenmorangie och Ardbeg. Supreme masterblender. Ja, precis. Men han disputerade på en avhandling om gäst och whiskyproduktion. Så att han kan ju en del om gäst. Mm. Men annars så är det inte så vanligt då. Men om man tittar på utanför Skottland och även på de få som använder sig av andra gäststrängar, de säger givetvis att det spelar jättestor roll vilken gäst man använder. Och det är ju totalt ologiskt att gästen inte skulle spela roll. Ja, eller hur? Det finns ju ingen logik i det överhuvudtaget. Nej. Alltså jag kan inte så jättemycket om öl, men så mycket kan jag om öl att det blir en jävla skillnad i smaken vilken gäst du använder. Ja. Mm-hmm. Och alla smaker som du har i din whisky som inte kommer från eken, det kommer från jäskaren. Alltså, att de där ämnena finns där överhuvudtaget. Sen kan du göra grejer i destillering som gör att det blir mer eller mindre av någonting, och du kan lägga till rök och, när du mältar och sådär. Men allt det där som du har i din new make, förutom liksom rökigt och orökigt, det är ju liksom mäsken, alltså ölet. Ja, men precis. Så att det är ju väldigt, styvmoderligt behandlat i Skottland. Så. Men är det så att vi får hoppas på att vi kan bjuda in någon trevlig gäst? Kanske vet ni om gäst? Framförallt så är jag fram emot, Marmite-whisken som kommer. Åh oh, fy för en gris. No, please. Alltså, vad har ni förhållande till Marmite? Jag älskar det, jag tycker det är sjukt. Det är så jävla vidrigt, det är verkligen... Det är beviset på att Gud är sadist om man tror att det finns en Gud. Nej, nej, David, där har du fel. Det är ju new make som är beviset. Nej, för det är helt... Du kan ju inte dra Marmite eller Vegemite som det kanske heter nu för tiden. Och new make är väl samma kam. Herregud. Nej, det ena är ju gott. Exakt, det är det jag menar. Det är så här banned by smaklökar på Mattias här nu. Alltså, han gillar Marmite. Det blir så en tvåa whisky heter det från mig nu. Okej. Okay. David Rage quittar. Ja, just det. Nej, vänta. Okej. Okay. That's it. Yes, vi ska avsluta detta avsnitt med veckans destilleri. Och här har vi någonting som jag inte kan jäkla jota om. Mattias, du har tagit på lurarna igen. Jag är glad för det. Vad är det David ska prata i 3 minuter om här idag? Jag är tillbaka och David ska prata i 3 minuter om ett destilleri som jag tror uttalas Dallas Dew. Ooh, det tror jag med att det uttalas om. Det här blir ju en utmaning. Och fylla 3 minuter. Dallas Dew är någonting så intressant som... Det är ett nedlagt destilleri. Jag tror att det ligger precis utanför Speyside, så att det räknas till Highland. Men det roliga med Dallas Dew är att det är... Jag tror att det lades ner det här året där alla lades ner, alltså 1983. Och att det var ett Distillers Company Limited destilleri, alltså Diageo idag så att säga äger varumärket. Men det roliga med Dallas Dew är att det är omvandlat till ett museum. Mm-hmm. Men alla grejer finns kvar, alltså pannorna finns kvar och alltihopa finns kvar. Och så är det ett så här museum för whisky. Jag har inte varit där. Så att det är ett roligt exempel på ett sånt här destilleri. Där man, normalt sett brukar man säga att destillerier ligger i malpåse i
10-15 år eller något sånt där. Sen börjar man bara säga nej, men det är bara closed. Det är kört liksom. Okay. Men det där destilleriet, då får man nog nästan säga så här, är det verkligen stängt? Nej, det ligger ju bara i malpåsen. Det är bara inte legat i den jävligt länge. Det står på Google Maps, jag avslöjar, så står det temporarily closed. Ja, okej. Okay. En annan rolig grej är att det har glunkats om, i flera olika omgångar på 2010-talet så har det glunkats om återstart. Och jag tror till och med att de här, vad nu de heter så här, någonting Historic Scotland, de som så att säga driver museet, att de har gått ut med någon sån här, för några år sedan, att de gick ut med en sån här, vem vill typ ta hand om Dallas Do? Alltså det fanns något, i själva yttrandet där så var det så här, menar ni att ni vill återstarta destilleriet? För det låg lite så här halvt i. Men sen har jag inte hört något mer. Så det jag vet om Dallas Do, jag är inte ens säker på att jag har smakat Dallas Do. Så jag kan inte... Det var just min fråga. Just om du har jag är inte säker. Jag har ju inte en Excel-fil med allt jag har provat sådär. Jag har inte liksom... I don't work like that. Men, så jag kan inte säga någonting om... Det har ju inte alls samma kultstatus som Port Ellen och Brora. Men alla de där stängda har ju kultstatus liksom. Men finns det att få tag på, skulle du säga, på något sätt? Alltså det är ju som med alla de där stängda, allt finns att få tag på. Men det kostar ju liksom. Men det kostar inte lika mycket som Port Ellen. Okej. Okay. Vi har ju time to spare, 10 sekunder. Jag tror att jag måste säga stopp där. Ja, men det är då blir det tyst nu då. Ja, precis. sändningsuppehåll, pip. Eller just det. Myrornas krig, brus eller någonting liksom. Ja. Men spännande. Ja, det är ju inte helt otroligt då att de skulle starta igen liksom, om allting finns. Frågan är vilken kondition saker och ting är. Men jag tror också att saker och ting hålls i ganska bra liksom, hålls bra efter där, eftersom det är ett väldigt populärt museum. Okay. Det är ju jättemånga som jag känner och vet så här, som har varit där. Jag har aldrig varit där. Men så att jag tror att då skulle de inte låta grejerna bara stå liksom. Det är inte som Broras gamla pannor när de skulle dra igång som var fulla med fågelskit liksom. Oh, vilken speciell smaknot jag fick. Ja, det var ju mer på utsidan då kanske av pannorna. Men är du säker på det? Guano. Där var det. Det var inte liksom stallgödsel. Okej. Okay. Nej, guano. Not so much. Kanske inte. Right guys, tack för detta David om Dallas Do, och jag tror att vi stänger butiken för ikväll. Låter ju bra. Så på n3whiskey.se/28 kan du läsa mer om det vi har pratat om. Vi har lite sköna länkar så att du också kan hitta var Dallas Do ligger och läsa på Davids bloggposter. Så det är så. Än på facebook.com/n3whiskey kan du komma i kontakt med oss. Så fråga gärna roliga saker, destillerier, whiskys som vi ska prata om. Det tycker vi är kul. Så det är så. Då var det på Mattias. Tack för kväll. Vi syns. Tjena. Tjena. Hallå.